Hur viktig är den matchen nu, tycker du, inför Sveriges sista match på Polen? Ja, jag vet inte. Jag har en sak för huvudet bara. Det är, vi vill gärna åka ner till Polen med möjligheten att vinna gruppen. Och det kan vi om de spelar oavgjort onsdag. Men en poäng, oavsett resultatet på onsdag, räcker för Sverige om vi spelar oavgjort mot Polen. Ja, men vi ska inte åka dit för att spela på en poäng. Vi har gått ut i samtliga VM-kvalmatcher och landskamp i övrigt och försökt satsa på seger. Det måste vi göra där också. Då har vi störst möjlighet att klara av det här. Lycka till med den ambitionen. Tack för det. 3-1 till Sverige alltså, efter mål av Leif Engqvist i slutminuten. Men vi avslutar den här sändningen med att titta på det kanske viktigaste målet. Claes Ingessons mål, 10 minuter in i den andra halvleken. Tack så mycket. Sportspegeln ikväll, 20:30. Idag så är det 100 år sedan Anna-Lisa Öst, eller Lapp-Lisa, föddes. En levnadsglad nybyggarflicka från Lappland som blev en av vårt lands mest folkkära. I filmen Barnetro som vi ska se nu varvas dramatiserade avsnitt med dokumentära filmgimpnad där Lapp-Lisa själv sjunger. Förlåt, vad vet du om Lapp-Lisa? Vad är det här? Är ni från Rapport eller? Vadå Lapp-Lisa? Du får se. Visst var det hon som sjöng Barnatro? Har du kvar?